Varmt välkomna till dagens seminarium och rapportpresentation med rubriken Kampen bortom verklighetsbilden. Ett extra välkommet också till våra tittare i alla digitala kanaler. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd på Tankesmedjan Futurion och jag har förmånen att bjuda in till det här seminariet och den diskussion som vi alldeles strax ska ha. Men först ska jag vilja presentera dagens samtalsledare och moderator, tillika kollega och forskningsledare på Futurion, Carl Melin. Varmt välkommen, Carl. Kan du berätta vad vi ska göra här idag? Nej, men vi ska... Jesper Strömbäck ska presentera en rapport, en uppdatering av en rapport som kom för 5 år sedan om hur Sverige förhåller sig gentemot andra länder i olika internationella medier. En rapport som när vi tog fram den första gången utgick just från det här att det fanns en bild av Sverige som ett land med väldigt stora problem. Och jag tror vi alla vet att det finns ett antal problem och utmaningar. Men var den bild som satt, gav den en korrekt bild av Sverige och hur vi förhåller oss gentemot andra? Och vilka lärdomar har vi? Därför att om vi ska jobba med reformer eller vad det än är frågan om i samhället så är det ju viktigt att vi utgår från verkligheten som den är. Så att vi angriper de problem som finns och kanske inte de problem vi tror finns. Så Jesper ska presentera sin rapport. Och sen ska den kommenteras av en kvalificerad panel. Så välkommen upp, Jesper. Jesper är professor i journalistik i Göteborg. Ja, tack så mycket. Tack för inbjudan och tack för att jag fick möjlighet att skriva den här rapporten. Bortom kampen om verklighetsbilden Sverige i en internationell jämförelse. Och utgångspunkten för den här rapporten, liksom för den rapport som jag gjorde 2017, ett antal observationer. Det första är att under flera år har det spridits information om Sverige som ett land drabbat av eller hotat av en systemkollaps, ett land i förfall med enormt stora problem. Och det är en bild som ofta sätts generellt. Det är inte så att man riktar in sig att vi har stora problem på ett specifikt område, utan det är landet som sådant som beskrivs som ett land med väldigt stora problem. Samtidigt så kan vi se i somundersökningar från Göteborgs universitet att ända sedan 2015 så har det varit en majoritet av svenskarna som upplever att Sverige är på väg åt fel håll. Och det är ju en upplevelse som är verklig. Men är uppfattningen som de ger uttryck för, är den befogad eller inte? Det är ju två olika saker man måste hålla isär. En tredje observation, och det är inte någonting som jag kan bevisa empiriskt för det finns inga studier kring det, utan det är mer en observation. Och det är att den politiska debatten över tid tycks handla allt mer om verklighetsbeskrivningarna. Hur ser verkligheten ut? Hur stora problem har Sverige på olika områden? Hur är problemen beskaffade? Snarare än vad vill vi göra? Vad är det för reformer vi vill genomföra? Hur är det vi vill förändra Sverige? Detta öppnar för vad man kan säga en strategisk gestaltningskamp. Och att strategiskt gestalta i det här sammanhanget handlar om att försöka välja fakta, ord, formuleringar på ett sätt som framhäver vissa problembeskrivningar, vissa orsaksförklaringar, vissa värderingar eller sätt att lösa problemen andra. Och det här att gestalta saker och ting strategiskt, det gör vi ju hela tiden som människor. Det ligger liksom i vår natur. Det klassiska exemplet är de här glasen, är de halvtomma eller halvfulla? Säger man att det är halvfullt så finns det inget behov av att fylla på. Men säger man att det är halvtomt, då ligger det implicit där. Fyll på, är du snäll. Så det liksom ligger lite grann i vårt sätt att tala. Men det ligger också väldigt djupt inbäddat i politiken. Att välja vissa fakta, vissa verklighetsbeskrivningar, vissa problem snarare än andra. Det är naturligt, men det leder också till en rad olika problem, eller det är förknippat med en rad olika risker. En sådan är att partier och debattörer och medier selektivt använder sig av den forskning och fakta som finns. Att man plockar upp den forskning och de fakta som stödjer den egna verklighetsbilden, medan man nonchalerar eller till och med attackerar fakta och forskning som strider mot det. Och det i sin tur riskerar leda till en ökad spridning av desinformation. Och då ska man ju komma ihåg att desinformation inte nödvändigtvis måste vara falsk information, lögnaktig information. Det kan också vara kraftigt missvisande information. Information som sammantaget ger en felaktig bild av verkligheten.
Om vi då har en ökad spridning av desinformation så finns det också en risk för att människor får felaktiga bilder av verkligheten. Och det i sig är ju problematiskt när människor ska gå och rösta och förhoppningsvis rösta på ett sätt som avspeglar deras verkliga preferenser. Det leder också till en ökad risk för polarisering och politiska låsningar. Och det hänger samman med att en debatt som handlar om verkligheten i sin karaktär är en annan än en debatt som handlar om olika förslag för att förändra verkligheten. Därför att när det gäller förslag om att förändra verkligheten så är det ganska lätt att bli enig om att vara oenig. Du vill sänka skatten, jag vill höja den. Du vill ha mer kärnkraft, jag vill inte ha det. Det är liksom, ja, vi har olika åsikter. Det är helt okej. Låt oss gå vidare. Men när debatten handlar om verklighetsbilden så är det svårt att gå vidare. För om det är två eller fler parter som säger olika saker så kan inte alla ha rätt. Om du säger att verkligheten ser ut på ett sätt som strider mot mitt, då säger du att jag har fel. Om någon säger att jag har fel, då måste jag försvara mig. Och då blir det en väldig låsning. Särskilt om man då inte kan falla tillbaka på etablerade källor av evidens och säga att ja, men titta på den här statistiken eller den här myndigheten säger si och så. Och då är vi tillbaka till det här selektivt användande av forskning och fakta, att när man då ska liksom argumentera där så tar man sällan hänsyn till helhetsbilden utan då plockar man det som stödjer den egna tesen. Allt detta risk leder till en risk för att kampen om verklighetsbilden skymmer debatten om politikens innehåll. Och det är som Kalle var inne på tidigare, Sverige har ju en lång rad problem och utmaningar på många olika områden som vi behöver lösa. Men för att vi ska kunna lösa dem så måste vi debattera förslagen om hur de ska lösas. Och de förslagen måste vara förankrade i en empirisk verklighet. Annars blir inte den politiska debatten framåtsyftande, vilket den tänkt att vara. Och det blir också svårt att nå så att säga, politiska kompromisser och acceptans för politiska kompromisser. Och i det parlamentariska läge vi har nu så vet vi bara en sak, och det är att inget parti kommer att ha egen majoritet. Inget block kommer att ha egen majoritet nästa gång. Så någon form av kompromisser kommer behövas. Och då måste det också kunna finnas en acceptans för kompromisser. Och då måste man liksom ha en debatt som är konstruktiv och fakta-evidensbaserad. Också att vi undviker risken att politiken utformas på felaktiga premisser. Om politiken utformas utifrån en bild av verkligheten som inte stämmer, då kommer man ju inte lösa de verkliga problemen. Frågan är om man ens löser de fiktiva problemen. Allt detta ur mitt perspektiv och som ligger bakom den här rapporten gör det allt viktigare att försöka gå bortom den här kampen om verklighetsbilden. Och då är frågan hur man gör det i ett polariserat genom politiskt genomsyrat samhälle när allting lätt misstänks för att ha politiska agendor. Lösningen i det här fallet är att gå bortanför Sverige och att göra jämförelser. För det är den gammal klassiska sanningen om all samhällsvetenskap. Det är endast genom jämförelser som man kan säga om någonting är bra eller dåligt, bättre eller sämre, högt eller lågt. Och i det här fallet, eftersom vi talar om bilden av ett land, så är det rimligast att jämföra Sverige med andra länder. Och genom att göra det så vinner man flera fördelar. En första fördel är ju att enheterna på någon nivå är jämförbara. Även i en allt mer globaliserad värld så har vi ändå länder som centrala enheter. En annan viktig poäng är att resultaten inte bygger på subjektiva utgångspunkter. Och att resultaten inte är beroende av den inhemska politiska debatten. Och det är viktigt i en tid när många misstänks för att ha politiska agendor. Och det finns ju också, en rad olika internationellt etablerade organisationer som tar fram jämförelser mellan länder. Så utifrån detta är syftet med studien att helt enkelt kartlägga hur Sverige placerar sig i olika internationella rankingar som handlar om att jämföra den faktiska situationen i olika länder. Och det är viktigt att komma ihåg, de som jag har tagit med här, det är inte sådana som tittar på så att säga, politiken så som den är skriven, exempelvis integrationen. Vad har man för lagar när det gäller integrationen? Utan på hur det faktiskt fungerar. Hur bra fungerar integrationen utifrån olika mått mätt? Jag har tillämpat ett antal urvalskriterier. Att rankingen omfattar minst 20 länder. Att den har tagits fram av en etablerad organisation. Att den bygger på index som omfattar flera olika faktorer eller indikatorer.
och att den mest aktuella placeringen har skett under de senaste publiceringen skett under de senaste 4-5 åren. Och totalt sett så har jag då identifierat 49 internationella rankingar. En ökning med 12 sedan förra gången jag gjorde en sån här undersökning. Och de här indexen och rankingarna täcker en rad olika områden. Och nu kommer jag visa några tabeller. Det kommer gå lite snabbt. Tabellen finns i rapporten på sidan 25. Så om ni vill titta där så går det alldeles utmärkt. Låt oss börja med demokrati och mänskliga rättigheter. Där finns det ett ganska stort antal index. En del av dem är ju ganska kända. World Press Freedom, Human Freedom Index, Democracy Index. Och som ni kan se, för varje index här har jag listat hur de rankas, hur många länder som ingår och senaste året som undersökningen publicerades. I alla av de här, utom ett, så tillhör Sverige de 10 ledande länderna i världen. Går vi vidare till index som handlar om mänsklig utveckling och social rättvisa, så hittar vi där ett välkänt index som Human Development Index som jag tar fram av FN, men även ett antal som rör jämställdhet. Sverige tillhör de 10 ledande länderna i samtliga fall på dessa index, och det gäller även de här indexen som ingår i samma kategori. Det område där det finns flest index och rankingar, det är ekonomi och företagande. Och det är kanske inte så förvånande med tanke på att konkurrenskraft är en central faktor och att många av de här indexen tar fram av transnationella organisationer som Världsbanken och liknande. Vi har Global Competitiveness Index, World Competitive Index. De måste vara lite kreativa ibland när de ska hitta namn som inte är exakt samma som andra redan har tagit. Ett antal innovationsindex, inklusive EUs eget European Innovation Scoreboard. Sverige tillhör de 10 ledande i samtliga fall där på den sliden. Men det finns många fler. Och här hittar vi då några där Sverige placeras lite längre ner. Det gäller Economic Freedom of the World och Travel and Tourism Competitiveness Index. Det är de enda index överhuvudtaget där Sverige inte tillhör de 20 ledande länderna. Men överlag så tillhör Sverige fortfarande de ledande länderna, de 10 ledande. Detta gäller också när det gäller ekologisk och social hållbar utveckling. I regel återfinns Sverige bland de 5 eller 10 ledande länderna. Och till sist också i 3 index som handlar om välmående och bidrag till världen. Ska man sammanfatta det här så visar undersökningen att i 6 rankingar återfinns Sverige på första plats. Sverige rankas som det ledande landet i världen. I 27 rankingar, 55%, rankar Sverige som ett av de 5 ledande länderna. Och i 42 rankingar, 86%, rankar Sverige som ett av de 10 ledande länderna. Det är ganska bra för ett litet land i norra Europa, i norra delen av världen. Särskilt om man då ställer det i kontrast till den debatt som förs, där Sverige framställs som ett land som har väldigt stora problem. Och det kan man ju säga, det kan ju Sverige ha ändå. Men i så fall har andra länder ett mycket större problem. Och det måste man också ha i åtanke. Har det då skett någon förändring över tid? Jag försökte titta på det. Det är inte helt enkelt, därför att en del index från förra gången har inte gjorts igen. En lång rad nya har tillkommit. Man finjusterar lite grann på vilka indikatorer man använder. Men det är helt tydligt att det har inte skett någon egentlig förändring över tid. Det har gått upp lite i något, gått ner lite i något, men det handlar liksom om en placering hit eller dit. Med andra ord, det finns inget egentligen som tyder på att den pessimism som präglar svenskarnas syn på och debatten om Sverige och den svenska samtiden är befogad. Det finns problem, ja. Men att påstå att Sverige är ett land i förfall eller ett land med enormt stora problem bör nästan ses som desinformation, om man ska spetsa till det. Givet vad de internationella rankingarna visar. Och detta är en slutsats. Inte en premiss. Men den slutsatsen borde i högre utsträckning vara en premiss för debatten. Ja, vi har problem,
men vi tillhör fortfarande ett av världens ledande länder. Tack. Tack Jesper. Det kom ju här för någon månad sen, så var det ju någon som hävdade att någon rapport att Sverige skulle vara världens näst sämsta land för kvinnor. Var det ett index som du tittade på? Det var definitivt inte ett index. Det var inte ett index överhuvudtaget, utan det var en undersökning av ett privat företag som tittade på hur många som lagfördes för olika typer av sexuella brott, utan att ta hänsyn till att lagstiftningen ser enormt olika ut i olika länder. Och till och med den artikel där man publicerade den här listan tog ju avstånd från den. Men det var ändå ett bra exempel. Här kom ett exempel på någonting som utmålar Sverige som ett land med stora problem. Och genast var det väldigt många som hakade tag på det, utan att titta på... Men jag tycker det här är intressant. Jag tänkte själv, vi har haft en skoldebatt under ett antal år där man kan se att om skolans problem är ordning och reda, eller om skolans problem är bristande jämlikhet, eller om skolans problem är olika resurser, det är klart att olika problem kräver olika lösningar. Har man en gemensam bild av problemen, då kan vi bråka om vilka lösningar som är bäst för att hantera de här problemen. Men det blir väldigt svårt att hamna där om vi inte ens erkänner de problem som finns. Så, tack Jesper. Du kommer att få komma tillbaka upp här lite senare. Ja, tack. Och då bjuder jag upp Emma. Emma Hönbust från Dagens Nyheters ledarredaktion. Ja. Vad tänker du på när du läser rapporten? Jesper har gjort en väldigt stor tjänst för samhällsdebatten. Det här är absolut ett perspektiv som behövs. Och jag tror att vi alla behöver påminnas om budskapet i den här rapporten. Den väckte ganska mycket tankar. Så jag har liksom försökt så här bena ut och stolpa ut ett par punkter som jag gärna tar upp och återkommer till sen i panelsamtalet. Men... jag tycker att den här typen av diskussioner som din rapport, Jesper, liksom belyser är sammanfattar ganska väl var vi står och var vi har stått de senaste 10 åren i den svenska politiska debatten och inte längre. Och det lite hårdraget kan man nästan sammanfatta det som att det liksom... hur ska det politiska etablissemanget ta människors oro på allvar utan att bekräfta felaktiga världsbilder? För jag tycker att det är liksom... jag tycker inte vi kan inte nöja oss med att stanna här och konstatera att allting är jättebra och ni som är missnöjda, ni har inte fattat någonting. Den stora frågan är ju hur politiker ska hantera den här, liksom, det här gapet mellan hur verkligheten ser ut och hur människor upplever verkligheten. Och där tror jag, något som jag har liksom ägnat mycket tankekraft åt och fokuserat mycket på när jag skriver också är liksom hur vi ska förmedla en trovärdig och positiv samhällsvision som resonerar hos väljare. Och jag tror inte nödvändigtvis att liksom, rätt väg att gå är att hela tiden reagera och förhålla sig till de här dystopiska liksom, artiklarna och diskurserna som förs om hur liksom, Sverige är på väg att kollapsa, utan och snarare att liksom, vända bort blicken helt och prata om vad man vill åstadkomma och vad man själv har för politisk vision. Och det tycker jag... Jag ser det här som liksom borgerlighetens och högerns stora svek mot väljarkåren och mot Sverige de senaste decennierna, att man inte har lyckats med det. Utan att man har liksom... man är väldigt, väldigt upptagen vid maktskifte och pratar väldigt mycket om att liksom... samarbetet med SD är den enda vägen för att åstadkomma maktskifte. Men... egentligen är det ju enda man gör är att liksom triangulera och göda människors missnöje. Så det är en punkt som jag har tänkt ganska mycket på, som jag tyckte aktualiserades av den här debatten. Och sen tycker jag också att det finns en intressant separation mellan samhällsutvecklingen i stort och människors privata upplevelser. För vi har också...
vi har haft en enorm välståndsökning de senaste 20 åren i Sverige. Reallönerna har ökat väldigt mycket. Folk har fått det bättre. Svensk ekonomi har gått som tåget trots pandemi. Och vi ser också att människors upplevelse av vården, av som olika möten med det offentliga, är generellt sett ganska positiva. Alltså folk har ganska positiva erfarenheter. Och ändå när man frågar, om man frågar liksom någon, hur var ditt senaste besök på akuten? Är du nöjd med dina upplevelser av vården? Så svarar de flesta, ja, jättebra, jag är supernöjd. Och sen så när de frågar, tycker du att vården går i rätt riktning? Då är allt skit. Och det här tycker jag är ett väldigt intressant fenomen också. Hur vi liksom har delat upp den här idén om vad vi själva upplever. Och hur samhället är stort, som att det är en annan dimension som liksom existerar i något annat universum. Och sen så tror jag också, och det är min tredje punkt, att en del av det här fenomenet är att vi pratar i olika, på helt olika spelplaner. Jag tycker det var väldigt tydligt i det amerikanska valet och liksom i det amerikanska politiska klimatet. Till viss del också i Sverige kan man se det här fenomenet, att man väljarna prioriterar väldigt olika frågor i olika grupper. Så man tittar på liksom, en viss väljargrupp, till exempel LO-kollektivet, SD, folk som röstar på SD, då är det liksom invandring, brott och straff, den typen av frågor. Så har liksom en annan grupp, kanske med lite mer urbana, gröna väljare, som helt fokuserar på klimat och jämställdhet. Och där handlar det inte ens om att det finns ett perceptionsgap av verkligheten, utan att man pratar om helt olika saker och befinner sig i helt olika världar. Och det tror jag också kommer bli en stor utmaning, att försöka liksom få tillbaka folk på samma spelplan och befinna sig i samma politiska samtal överhuvudtaget. Och sen tycker jag att det här internationella perspektivet som du sa, att du verkligen betonar vikten av att sätta Sverige i en större kontext, är också väldigt viktigt. Och det är min sista punkt som jag vill avsluta med, att vi tycker ju om idén om Sverige som liksom, vi har en väldigt så här, den svenska exceptionalismen som präglar en väldigt stor del av vilka vi är och hur vi pratar om oss själva. Och även den här idén om att Sverige skulle vara så polariserat och att det här är en så hemsk utveckling. Men det här är ju någonting som liksom hela västerlandet brottas med. Vi ser ju nyligen i det franska valet, till exempel, Macron har också misslyckats med att svara på de här frågorna. Och han vann inte, i min analys, och den tror jag den delar väl de flesta utrikeskorrespondenter, han vann inte för att folk röstade på honom, han vann för att folk inte gillade Le Pen. Så den här liksom progressiva, mitten, liberala agendan har egentligen inte lyckats vinna så mycket stöd hos väljarna. Och det är ju någonting som jag oroas väldigt mycket av, från liksom mitt perspektiv. Så det var några tankar. Tack för en jätteintressant rapport, verkligen. Tack. Men ligger inte, om man tänker för en opposition, är det inte ganska rimligt att en opposition vill berätta om allt dåligt som händer i landet när de andra styr, och är det inte rimligt att ha ett ganska högt tonläge? Ja, det tycker jag. Men och det är egentligen, jag tycker inte att det är kritiken i sig som är ett problem, utan det är liksom avsaknaden av en egen vision. Och jag tycker att det finns, man kan ju se det som att lite att så här, den som drivs av sina egna visioner har också makten över sin egen agenda. Och det tycker jag inte att högern har haft de senaste åren. Utan man liksom hoppar till där allt fokus ligger i debatten just nu, och så utformar man en politik. Det är den här klassiska triangulering som man pratar om liksom i politikvärlden. Och sen när debatten rör sig någon annanstans, då måste man liksom snabbt komma på någon politik som appellerar till väljarna och liksom göder den frustrationen och det missnöjet med precis det som är på agendan just nu. Och jag tycker också att det har blivit tydligt också att skillnaderna, för det här är inte bara ett högerproblem, utan jag tycker också att Socialdemokraterna misslyckas med det här. Skillnaden mellan Moderaterna och Socialdemokraterna blir mindre och mindre. För att båda liksom
drivs av den här logiken. Och de liksom rörelser och partier som står för den intressanta idéutvecklingen i Sverige befinner sig inte i mitten. Och det upplever jag som ett stort problem. Finns det inte en risk? Alltså här Jesper har skrivit en jättebra rapport. Han tittar på internationella index. De har tagits fram i New York och Paris, i London och Frankfurt och på andra spännande ställen. Du skriver en ledartexter som i alla fall från en redaktion som uppfattas vara i Stockholm. Finns det inte en risk att den som kanske då bor på en mindre ort och uppfattar att affärerna läggs ner och framtidstron försvinner och sen så kommer några där uppe och berättar att ja, men allt är jättebra i Sverige. Mm. Alltså, finns det inte en risk att det där krockar? Jo, absolut. Och det är därför min inledande fråga är så viktig. Hur kan vi liksom förmedla en positiv vision och en alternativ berättelse som inte nödvändigtvis bekräftar en felaktig världsbild men ändå ser människors oro och frustration? Och där tycker jag det, alltså, politiker och debattörer och liksom, vad ska man säga, någon slags politiskt etablissemang till både höger och vänster har haft ganska svårt att bena ut i vad det här missnöjet egentligen grundas i. Är det liksom en materialistisk respons på faktiska förutsättningar eller är det ett psykologiskt missnöje? Och där råder, vi vet ju fortfarande inte, och liksom det råder fortfarande oenighet kring det. Och det finns ju många tolkningar. Jag menar, vi har ju också ett problem att om man ska kritisera rapporten lite tycker jag att det som jag saknar är kanske egentligen så här, men vad är det då folk är oroliga över? Om allting är så bra, vad är det som gör att folk fortfarande är missnöjda? För det är ju någonting här som vi inte lyckas fånga upp. Och jag tycker också att det finns ju liknande rapporter på att vi inte har särskilt stor polarisering till exempel i Sverige, som vi ofta har intryck av. Att vi inte ser de trenderna som vi ser i Frankrike med gula västarna och i USA och så där, och konflikter mellan land och stad inte är så definierade i Sverige som de är i andra länder. Likväl. Twitter alltså fel, det är inte en Twitter korrekt. Har fel, precis. Ja. Men likväl har vi ju ändå en frustration som gör det någonstans. Ja. Så det är liksom era att forskningen inte har lyckats uppmäta det. Eller liksom, vad är det? Alltså jag skulle vilja ha en större diskussion om det. Om det är att vi liksom inte har lyckats fånga in vad som faktiskt händer. Eller, ja, den diskussionen kanske vi kommer tillbaka till senare under seminariet. Jag ska bjuda upp Jakob Sinnevall från Smålandsposten. Tack. Jag tar ett glas här. Så. Ja, absolut. Så kommer Emma tillbaks om en liten stund. Ska jag sätta mig? Ja. Först och främst så vill jag tacka för att få vara här. Och som ledarskribent så är man ju väldigt uppkopplad mot det politiska samtalet. Och den här rapporten är en väldigt välkommen påminnelse om att lyfta blicken från det. Och slita sig från skrivbordet lite grann. Och det här är ju någon slags påminnelse om att mycket fungerar ganska bra. Jag kommer att tänka på budgetprocessen i Sverige, då är det ju det rör ju bara några fåtal procent av den totala statsbudgeten, men genererar väldigt mycket debatt och är ju väldiga stridigheter om det hela, samtidigt som man då har den stora liksom kroppen av statliga utgifter som tuffar på i maklig takt och sådär. Och jag tror att det finns någonting lite ironiskt i den här rapporten, att just de här, när man ser de här globala indexen som visar på Sveriges topplaceringar och sådär, så kan ju det faktiskt också höja förväntningarna på vad Sverige ska kunna åstadkomma. Om man unnar sig en liten fotbollsliknelse här, så ett lag som Manchester United som spelar i världens bästa fotbollsliga, om de landar på sjätte plats i ligan,
så är inte, det är inte så många av deras fans som hurrar och lovordar denna placering, utan trots att man då är i världens högsta liga så ses det som ett ganska stort misslyckande och någon får säkert avgå och sådär, va? Så att det är liksom vår konsekventa liksom position uppe i toppen här gör ju att folk får högre förväntningar och också att mer energi kan läggas på att bearbeta de problem som faktiskt finns och sådär. Men frågan gällde ju här varför det är sådan skillnad mellan toppplaceringarna och debatter i landet och sådär. Och jag tror att om jag ska försöka bidra till samtalet här så tänkte jag lyfta några makrotrender som jag tror verkligen påverkar samtalet både i politiken och utanför politiken, som är svåra att bryta sig loss ifrån. Emma var inne på det också, att det finns det är ju en global trend med de här samtalen som fallerar och liksom inte riktigt fungerar och så där då. Och om man ser till de senaste 15-20 åren så har det varit globaliseringen och digitaliseringen som har präglat väldigt mycket över hela världen, och det har påverkat alla branscher, inte bara det politiska samtalet utan väldigt, väldigt liksom jordnära funktioner i flera samhällen och så där då. Och om man ser till den här, ja men det så är det ju de här digitala möjligheterna som har gjort att man kan göra en sån här sammanställning av index, va? Att det går att plocka alla de här olika variablerna och få den överblicken. Och det är ju också så där är vi en punkt, och sen har ju också digitaliseringen har gjort att politiker idag är ju tillgängliga på ett helt annat sätt än förr och så. Man bara ser på hur ja, jag var inte så politiskt medveten under 90-talet, men där kunde ju politiker och ministrar kunde ju sätta tempot på ett helt annat sätt i debatten och så, va? Och den möjligheten finns inte riktigt nu. Man vill veta vad alla har sagt och vad alla säger, hur alla reagerar på enskilda nyheter också. Men den här digitala nåbarheten gäller ju också då väljarna, och där är ju det skapas ju där finns ju då möjligheten att skapa data och sådär och se alltså vad reagerar människor på och sådär. Alltså det digitala spårbarheten gör ju att människor, man kan hitta precis vad människor går igång på och sådär, va? Så att där finns ju analyser som är väldigt, väldigt finmaskiga och om hur man får människor att gå igång, så att säga. Ja, och om man ska titta lite mer på vad de digitala möjligheterna gör med människor så är det ju, internet var ju från början en väldigt tydlig fristad för människor. Man kunde liksom öppna delar av sin person. Man behövde inte ha med sig hela sin person ut på nätet, utan man kunde, om man hade några specialintressen eller så där som man ville leva ut, så kunde man hitta likasinnade i en väldigt stor på en global marknad istället för den lilla byn man var uppväxt i eller så där. Så att men det här, de här möjligheterna gör ju också då att de går ju att använda till något gott och till något mindre konstruktivt. Digitaliseringen har ju sänkt inträdesavgiften för att delta i det politiska samtalet till noll. Och man måste inte ha läst statsvetenskap för att engagera sig i ett politiskt samtal och sådär. Så där finns ju det är ganska mycket att hantera om man vill att det ska vara ett sammanhållet samtal där det finns plats för alla. Och ett ganska intressant
En annan trend som jag tycker är ganska intressant som formulerats av två stycken holländska akademiker. Jag tror att den ena är idéhistoriker och den andra är konstvetare som heter Timotheus Vermeulen och Robin van der Acker som ungefär 2009-2010 noterar att postmodernismens karaktärsdrag börjar sammanblandas med modernismens särdrag. Och de då målar upp det här och formulerar det till vad de kallar för metamodernismen. Där man då först så noterar de det här i på olika konstutställningar och sådär. Att man kombinerar då en subjektivitet från postmodernismen med de här stora utopiska berättelserna från modernismen och sådär, va? Man ska... det hela landar i då vad de kallar för en pragmatisk idealism. Och man kan säga då att det de identifierar är att människor idag då, nu är det ju 12 år senare, människor idag tenderar att acceptera en så att säga ofärdig ontologisk grund för att istället vinna handlingskraft i det de befinner sig i, om det är konst eller politik och sådär, va? Att man så att säga står ut med att i större utsträckning står ut med att man har inte alla svar, men man ser till att liksom den subjektiva upplevelsen ger kraft till att ge sig in i debatter eller sådär, va? Och den här filosofiska liksom att man identifierar detta i filosofin tror jag är väldigt, det är väldigt givande att man kan se detta för att liksom förklara varför då så många är beredda att ge sig in i de här debatterna utan fullständiga fakta och utan att skämmas, så att säga. De stora... liksom, det finns ju några storheter som man förknippar med modernismen. Alltså dels är det ju utopier, men det är också en väldigt stark framstegstanke och rationalism då, som kombineras med mer karaktärsdrag från postmodernismen som subjektivitet och till viss del nihilism och sådär, va? Och det blir en ganska... Det liksom ligger ovanpå politiska samtal i hela västvärlden, skulle jag säga. Men om man tittar då på... Om man går från det här ganska abstrakta till det specifika i de två senaste mandatperioderna, så tycker jag att man kan se att... dels har det ju varit väldigt, väldigt uppslitande tider för många här. Alltså, det har varit en ganska rörig, två röriga mandatperioder. Men samtidigt som det då är stor skillnad i verklighetsbeskrivningarna, så på vissa politikområden så har det ju varit en väldigt stark samsyn. Och det nämnde ju Emma också, att på vissa områden då, särskilt kriminalitet och integration och sådär, så har det ju varit, så har ju både oppositionen och Socialdemokraterna har ju verkligen närmat sig någon form av där har man ju en väldigt likartad syn på hur de här problemen ska lösas. Att man kanske har väldigt skilda verklighetsbeskrivningar, men väldigt... väldigt gemensam problembeskrivning och också väldigt likartade lösningar. Det skulle inte förvåna mig ifall politiska tjänstemän från oppositionspartierna plockar fram vad de anser vara liksom deras reformförslag som regeringen har gjort verklighet. Just vad det gäller då, två konkreta exempel är ju det här
borttagna straffrabatter för unga myndiga brottslingar och även då de här hemliga tvångsmedel som liksom varit diskussioner på båda sidor om partigränsen, men där då ja, det kommer nog vara, det kanske också blir en kamp om verklighetsbeskrivningen, vem som egentligen var först med de här olika förslagen så. Och det sista jag skulle vilja vi ska se här. Mina avslutande kommentarer. Jag tror att dels är det ju svårt att se. Det är väldigt svårt att veta hur destruktivt är det svenska samtalet jämfört med andra. Det är ju så att säga då ett index som saknas här. Tyskland har ju en stark journalistisk tradition och sådär. Men samtidigt så har de tvingats mynta begrepp som Putinförsteher och Wutbürger och sådär för att försöka hantera var deras politiska samtal har landat. Och återigen som Emma nämnde, Frankrike där med där man hade ett väldigt lågt valdeltagande och så. Och där Sverige utmärker sig internationellt med ett ganska högt valdeltagande. Och det tyder ju på att det finns ett, folk tror på parlamentarismen i Sverige och det, man tror på att de demokratiska verktygen kan användas för att lösa problem. Och, så att, därför är det intressant att se ett index. Jag förstår att det är jättesvårt att ta fram det och man kanske kan få lite tips från Jesper om han kan om vi kan fundera på hur ett sådant skulle kunna tas fram, alltså hur mycket präglas länders politiska samtal av desinformation eller den här vårdslöshet med fakta eller just det selektiva där då. Ja. Så att jag tror att, för att som det är nu så blir det här också lite på den uppmaningen då till ett mer faktagrundat samtal, så att säga, hänger ju lite i luften just nu att alltså då de som är upprörda över vad Sverige, alltså de som inte ser de här indexen, de undrar ju, ja. Det, jag tror att det finns en, det skulle vara ett väldigt intressant index helt enkelt också. Ja. Ja, vi får ha det liksom. Ja. Tonläge i samhällsdebattindex vore väldigt intressant. Och där kan man väl förhoppningsvis, tror jag ändå att Sverige skulle ligga bättre till än kanske USA eller Frankrike eller Italien i ett sånt index. Men tack Jakob. Jag tänker vi tar upp Emma också och Jesper och även Ann-Therese. Jag tyckte Jakob hade en intressant poäng där, lite grann med förväntningarna. Redan Tage Erlander pratade om liksom de stigande förväntningarnas missnöje. Vi är vana vid att det går så bra i Sverige, så därför så blir vi förbannade eller upprörda när det inte går tillräckligt bra. För vi liksom, kan det vara det Jesper, att vi ligger så högt upp och därför så kräver vi också mer. Nej, jag tror inte att det är en förklaring till det här glappet. Däremot, som flera har varit inne på, jag tror det här glappet finns i andra länder också. Att folk tror att det är mycket sämre än vad det är. Skillnaden är att andra länder ofta ligger längre ner än vad Sverige gör. Men jag tror inte att det är de stigande förväntningarnas missnöje som är förklaringen. För man känner inte till att Sverige är så pass bra i en internationell jämförelse. Jakob var också inne på det här med digitaliseringen och filterbubblor. Det är något som även du har pratat om, att internet gör att även om det kanske egentligen är ganska bra, så kanske man hittar digitala sammanhang där man träffar andra och där man kan enas om hur dåligt allt är. Och vi ser hur ofta sprids i sociala medier liksom bilder. Alltså hur stort skulle du säga att det problemet är? Jag skulle säga att det är en del av problemet, men filterbubblor generellt är inte så stort problem som det ibland utmålas som. Vad det snarare handlar om är två destruktiva krafter, eller två krafter som är förklarliga men tillsammans blir destruktiva. Det ena är ju så att säga att politiken alltid fokuserar på problem. Det ska den ju också göra. För det är därigenom vi kan upptäcka problem och därmed åtgärda dem. Men det andra är att medierna, deras så att säga, nyhetsmedielogiken är ju väldigt fokuserad på det negativa. Och sammantaget gör det då att det blir väldigt fokus på det negativa och väldigt lite på det som fungerar.
Ann-Therese, för Turen jobbar ju, det här är kanske inte det vi pratar ofta om. Vi pratar ju ofta om sånt som är förändringar i arbetslivet och sånt. Finns det en risk att om vi kommer att sitta hemma mer och jobba hemifrån och inte åka in till stan och sitta vid fikabordet, finns det en risk att vi liksom, när vi sitter där hemma i hemmaarbetet, att vi liksom blir mer, alltså vi får mindre av den här sociala interaktionen, att vi snarare hittar andra arga eller likasinnade. De behöver inte vara arga, likasinnade, det kan ju vara positiva också. Men, ja. Ja. Nej, men visst, så mycket har ju hänt med oss. Det är väl en sak som jag funderar mycket på. Ja. Och det är den valrörelse nu vi kliver in i det här, med det här, med den här beskrivningen som mycket skickligt har gett av tidigare panelister. Jag vet ju och upplever helt ovetenskapligt här i debatten då, att vi har en ökad känslighet. Vi är ganska trötta. Många av oss bär också på en sorg. Vi har gått igenom en global pandemi och snabbt så har vi kastats in i också en risk för tredje världskrig. Vi är ju utmattade. Vi är ju nästan hudlösa. Så jag är väldigt inte orolig, men jag är verkligen mer bekymrad än tidigare valrörelser om hur debatten kommer att föras och hur verklighetsbilderna kommer ta över handen över förslagen och visionerna som vi så väl mycket behöver nu. Och när det kopplar till arbete så skulle jag vilja säga att vi vet ju att har vi det bra på våra jobb, får vi den kompetensförsörjning vi så väl behöver och får vi känna oss trygga med våra anställningsvillkor, då har vi också en högre tillit till våra samhällsinstitutioner och vi har en högre framtidstro. Så där kommer ju liksom också mycket den naturliga kopplingen. Ja, vi kanske inte pratar dagligdags om de här frågorna, men där har du en väldigt klar och tydlig koppling. Och det är ju skönt att få också den här bekräftelsen, tycker jag. Att få den här bilden som har saknats, tycker jag, mycket i debatten. Om att vi har en extremt, kanske höga krav och förväntningar, vilket vi ska ha. Vi ska bli bättre, vi har problem. Men vi måste också få den här, de här perspektiven som vi alltid tappar, vilket man gör i kriser och i panik. Att få den här bekräftelsen att vi har en mycket, vi är mycket bättre än våran självbild. Det var, tycker jag, en av stora behållningarna för mig av den dragning som Jesper gjorde. Ja. Det tycker jag är intressant. Vi gav ut en rapport för några år sedan om populismens orsaker. Vi kunde konstatera just att arbete var egentligen en ganska viktig förklaring. Att när man tittar på de kommuner där till exempel Sverigedemokraterna hade störst framgångar, det var inte där det till exempel hade kommit flest nyanlända, utan det var där man var andra skäl. Låg utbildningsnivå, hög arbetslöshet, saknade framtidstro. Och det är klart att människor som saknar man framtidstro, då kanske det är lättare att avfärda när Emma eller någon skriver en ledartext om hur bra det är. Men något som jag reflekterade över när du gjorde dragningen också och när ni pratade, det blir ju så tydligt att man sammanställer och lägger samman såna här index och jämförelser. Det är att det finns liksom ingen motsättning mellan rättvisa och frihet eller innovationskraft och företagande. Mm. Det tycker jag var en viktig reflektion att vi bär med oss. Ja, det där är ju intressant. Man skulle kunna tänka sig att de länder som är mest jämlika och rättvisa, de kanske skulle ha sämst konkurrenskraft eller något. Snarare verkar det som att det är någonting i den här nordiska samhällsmodellen som både är bra för ett, alltså som folkpartist skulle säga för i världen, både förskolor och företag, eller det är någonting som fungerar. Jag funderar lite grann på desinformation. Alltså det är en sak att det spontant uppstår missnöje om man sprider en viss bild, men, och det har ju till och med varit ett argument nu i NATO-diskussionen att skulle vi ha en folkomröstning om NATO så skulle vi liksom få en ganska organiserade desinformationskampanjer. Hur mycket av den här bruset av negativa nyheter, hur mycket är liksom spontant att någon läser något, blir förbannad och sprider, och hur mycket är liksom organiserat, alltså trollfabriker som vill sätta en bild av att det går åt helvete? Det enkla svaret är att vi vet inte, för det är så himla svårt att fånga. Det är ju svårt bara att fånga mängden desinformation eller misinformation. Och sen då liksom avsikten bakom är väldigt svårt. Det vi kan säga är att väldigt mycket av det som delas vidare, det delas vidare i god tro. Man läser någonting, det stämmer överens med vad man redan tror. Och stämmer överens med någonting vi redan tror, då måste det ju vara sant. Och så delar vi vidare. Men det kommer ju någonstans ifrån. Och det går ju att se. Jag följer framförallt riksdagspartiet
partierna på ledamöterna på Twitter. Och där är ju uppenbart många gånger att riksdagsledamöter sprider information som de måste rimligen veta inte stämmer. Och då är det en avsikt. Sen då deras följare när de delar vidare det. Svårare att säga. Och där tycker jag det, alltså från liksom partiledningshåll har vissa partier verkligen misslyckats med det på ett ganska grovt sätt. Där man väl, alltså, upplever jag har en väldigt tydlig strategi att låta vissa riksdagsledamöter, framförallt då inom Moderaterna till exempel, liksom göra lite dirty work, sprida uppenbart felaktiga uppgifter. Och sen så liksom håller man dem på lagom armlängds avstånd så att det inte ska smutsa av sig på partiledaren eller på partistyrelsen. Men det bidrar ju till en radikal försämring av det politiska samtalet på, som nästan har nått skamlösa nivåer tycker jag. Och där tycker jag ändå att vi måste kunna ställa högre krav på våra folkvalda i liksom den högsta beslutande församlingen att hålla en anständighetsnivå. Och klarar de inte av det, då måste deras chefer också säga till. Och jag tycker det är liksom, till exempel Gunnar Strömmer som är partisekreterare för Moderaterna, han gör det alldeles för lätt för sig när han säger nej men jag har inte Twitter och liksom, jag kan inte ta ansvar för vad Hanif Bali säger eller sådär. Men där kan jag ju tycka att de traditionella medierna har också ett mycket större ansvar än vad de har tagit hittills att lyfta fram när man sprider falsk och felaktig information. Man lever fortfarande kvar i någon slags så att säga, förlegad bild av att det viktigaste för medierna är att ta reda på om det är sant att någon har sagt någonting snarare än om det de har sagt. Är det sant eller inte? Och i den värld där det finns så mycket tillgänglig desinformation och misinformation, då måste journalistiken bli bättre och faktiskt se på det som politiker eller näringslivsföreträdare och andra säger. Är det sant eller inte? Det räcker inte med att säga att A säger att jorden är rund, B säger att jorden är platt. Nej. Det är två likvärdiga åsikter. Och det räcker inte, så att säga. Man måste, om man tar journalistikens uppgift på allvar så handlar det om att tillhandahålla sådan information som människor behöver för att kunna ta ställning fritt och självständigt, kunna ta ställning i samhällsfrågor. Och då är ju A och O att den är sann. Och då har medierna ett ansvar om de låter en politiker sprida lögner. Då bär medierna ett delansvar där. Absolut. Jag tycker det är viktigt att eftersom vi har diskuterat de exempel ni har kommit med har varit kanske från högerpopulister, men det finns ju också nu till exempel att det har spridits även i arabisk media om att till exempel svensk socialtjänst i princip kidnappar barn och liknande. Och det verkar ju vara ganska, i alla fall delvis ganska organiserat. Och en del menar ju också att det här underblåste de här upploppen vi såg under påskhelgen och liknande. Ja, så det finns ju ingenting i desinformation eller att man sprider falsk och missvisande information som per definition är vare sig höger eller vänster. Det beror ju mer på kontext. Däremot kan man ju se att ju längre man går till extremerna, desto vanligare är det. Och i Sverige så är det mer den högra sidan där den högerpopulismen har vuxit sig stark snarare än vänsterpopulismen. Så i Sverige är det mer ett problem på högersidan nu. Men det kan vara annorlunda om 5 år. Så det är inte liksom per definition är det inte en vänster- och högerfråga. Jag tänker att det är en tillitsfråga också. Det är väl därför just i utsatta områden att det har varit så. För det här var ju de här desinformationskampanjerna som rörde LVU är ju inte det enda exemplet. Vi såg ju under pandemin också ganska grov desinformation om liksom vaccin och den typen. För att det råder ganska stora tvivel kring om det svenska samhället vill ens bästa. Och det är ju ett jätteallvarligt problem eftersom en ganska stor andel av vår befolkning faktiskt är liksom första andra generationens invandrare. Och det kan ha påverkat vaccinationsgraden till exempel. Absolut, det gjorde det garanterat. Jakob? Ja, jag tänker att det finns ju en. Det har ju blivit också då. De digitala möjligheterna gör också att man är globalt nåbar. Även i, om man bor i antingen i bruksorter långt ut på landet eller i olika förorter och sådär. Och även globala aktörer då som i. Ja, men Sverige blev väldigt uppmärksammat i det amerikanska valet 2016 och sådär. Att man kan använda länder runt om i hela världen som kan ligga väldigt långt bort från den egna problematiken kan man använda som exempel då för att det finns så lite information om Sverige i Ryssland eller USA och så där, att man har då blir det också väldigt lätt att använda när Trump sa ni såg vad som hände i Sverige här om kvällen och det
Och han kanske får stor chans att göra det igen. Alltså jag vet inte, men vi vaknade upp allihopa i morse till nyheten att Elon Musk har köpt Twitter för 43 miljarder dollar. Vad betyder det? Han tycker att Twitter är ett problem. Det är ju där en kanal där politiker och journalister uppehåller sig väldigt stor del av sin vakna tid. Kanske alldeles för mycket. Men i alla fall så blir det ju ett problem när man går in och köper den här kanalen. Vad kommer det betyda på sikt? Han gjorde det för att han tyckte att det var ett problem. För att han ville göra den mer inkluderande. Han kom upp med algoritmer för källkoder. Han gör massa saker nu. Men kommer han också, betyder hans definition av inkluderande att Trump kommer släppas tillbaka in etc. med mera. Så att det finns ju det är ett eget seminarium vad det här kommer innebära, och jag vet att i den här sekunden så förs debatten utanför det här rummet om det, så vi får följa upp det säkert. Ja, nej, det där är ju det är ett annat. Så Twitter kanske inte bara har fel som du sa, det kanske helt enkelt är fel. Alltså jag tycker det är intressant att du tar upp det här, för att vi har ju också samparallellt med den här Twitterprocessen så har vi ju en ganska egentligen teknisk lagstiftning som har klubbats igenom i EU som heter Digital Services Act, som har enligt mig då, alltså är liksom den definitiva slutpunkten för internet som vi vet det, liksom i den här historiska funktionen av internet som liksom radikal fri zon för liksom alla åsikter. Vi är på väg ut ur den fasen och in i någonting helt annat, och det kommer påverka hur vi pratar och hur vi alla de här diskussionerna som vi har haft idag. Absolut. Och bara så att vi inte, jag vill bara understryka att vi ska inte blanda ihop med att Twitter är lika med internet. Nej. Jag tror att internet är det stora demokratiska verktyget vi ska värna om. Ja. Så här kanaler, de kan vi både ha och skrota. Mm. Och de kommer komma och det kommer försvinna. Nej, men det är klart. Jag menar, det finns ju en del som har tolkat. Alltså, Twitter har ju, om de har lyckats eller inte, eller om de har gjort rätt eller fel, så har man ju försökt hindra viss desinformation. Inte minst om pandemin, men även om huruvida det amerikanska valet var riggat eller något. Och då har ju en del upplevt att yttrandefriheten har beskurit. Så då är frågan liksom, och det är en balans, liksom yttrandefrihet kontra hindra desinformation. För vårt nästa seminarium. Ja, precis. Rätten att ljuga eller sprida falska uppgifter. Och liksom, i praktiken har vi outsourcats yttrandefrihetens gränser till de här amerikanska nätföretagen som själva fått sätta standarden för det politiska samtalet. Och det har ju varit en förskjutning som kanske inte var så medveten. Så jag tycker det är ganska bra att i EU i alla fall att liksom stater tar tillbaka makten över det. För yttrandefriheten är ju liksom grundlagsreglerade rättigheter. Så. Om vi ska lyfta några positiva saker i den här kontexten vill jag säga att jag är jätteglad över de faktasatsningar som DN gör. Mm. Och jag är jätteglad över de lokala satsningarna på lokala redaktioner. Mitt i allt det här. Jag vill bara, apropå eftersom vi här får lyfta det som är positivt också. Nej. Förlåt, jag avbröt dig, Jakob. Jag tänkte fråga Emma ifall du tror att den här EU-regleringen kommer innebära större eller mindre frihet jämfört med hur det ser ut just nu? Mindre frihet, men jag tror inte att mindre regleringar, men jag tror inte att avsaknaden av regleringen alltid är lika med frihet. Just det. Så ett kort svar. Så. Och där tror jag vi har ett jättebra ämne för ett framtida seminarium. Om det är vi eller någon annan som ska hålla i det får vi diskutera. Varmt tack till er i panelen. Er belöning blir inte blommor, men det blir en insättning till UNHCR som förhoppningsvis kan hjälpa alla de som just nu flyr, inte minst från Ukraina, men även andra krig runt om i världen. Varmt tack till er. Tack till er i publiken och tack också till den stora publiken som följer oss digitalt. Rapporten finns här i pappersform, men framförallt så går den att hämta digitalt på Futurions hemsida, futurium.se. Jag heter Kalle Melin och är forskningsledare på Futurion och vill tacka varmt för det här seminariet. Tack så mycket. Tack.